För 4 år sedan, när vi lyfte upp stand-upen till en ny nivå och började tjäna pengar, då dök han upp. Nu har vi Sveriges största kappvändare inom comedy överhuvudtaget. Från en killing har han växt upp till en stor getabock inom svensk stand-up. Han är en av de allra största just nu. Det är en ära för oss att få presentera, här i Stockholm Live, Henrik Schyffert! Tack så mycket, tack så mycket. Så när jag bara öser och jag bara elen, bara boom, boom, boom. Jag har inga problem med det, så är det. Krama en kurd, inga problem för mig. Nu går det bra, jag känner ju öst nu lite. Så nu, i första gången jag gjorde det var det bara, vad fan. Men nu är det lugnt. Alltså jag är ju imponerad av Ös och alla andra också såna här. Men mycket också för att de vägar kompromissa. De kör sin egen stil, Ös och hans kamrater. Det är ju ingen som är mitt emellan. Utan det är två lägen, antingen bara jag älskar dig eller jag ska döda dig. Det är ingen sån där, ja vad tycker du, men vad känner du själv? Det är bara jag älskar dig, jag ska döda dig. Tänk om jag hade varit tvungen att fly Sverige på grund av mina politiska åsikter och fly till Kurdistan. Fan vad jag hade tjafsat om allting. Man tänker sig en massa svenskar stå i någon sån där passkontroll upp i de kurdiska bergen. Bara stå rader med svenskar och vänta med en sån jävla Coop Forum kasse och någon Kent-skiva liksom. Jaha, nu går den kön fortare. Jaha, vi tar. Alltså vad vi hade tjafsat, eller hur? Jag hade gått omkring, jag hade blivit jättesvensk helt plötsligt. Bara gått omkring bara, jag respekterar mig, jag är svensk. Jag... Nej, så har jag inte pratat, eller hur? Men jag hade pratat kurdiska. Bara, fast med svensk dialekt, så blir det, eller hur? Ja, habla habla smö, habla. Habla habla smö. Det hade blivit råsvenskar plötsligt, eller hur? Men för dem hade ju hört det, för dem hade ju låtit som invandrarsvenskar. De hade hört bara, jag är svensk. Jag måste ha respekt. Jag hade gått omkring i jättesvenska kläder, så här, träskor, Gustav Vasa, frisyr, högaffel bara. Tagit jobb på en jävla pizzeria där som diskare. Alla andra diskare hade retat mig för jag har en otroligt liten näsa. De bara, jag var tvungen att köra såhär natttaxi för att få pengar. Jag har kört en jävla Volvo och liksom Roxette på högsta volym. Bara mellanregister. Ingen bas, ingen diskant. Bara. It must have been love! Livrädda kurder i baksätet bara. Vad långsamt han kör. Jag kommer ihåg, jag var 19 år gammal, jag skulle köpa min första bil, jag hade sparat pengar. Alla bara såhär, ska du köpa bil nu, kom alla förståndiga. Köp en Volvo nu, världens bästa bil, det bara funkar, du kan göra en 360 i en hiss. Reservdelar överallt, du kan få en fläktram på Hemtex i den här bilen. Men när man är 19, bara, jag vägrar! Man ska vara annorlunda, jag vägrar köpa det jävla Volvo, fuck you gubbja. Du vet, man blir sådär, ja du vet. Eller hur, ja. Och Volvo är ju inte oroliga för det här. Det här stör ju inte dem. De är ju så jävla stora. De vet, är man en vit, heterosexuell man och bor i Sverige, så kommer man förr eller senare att köpa en Volvo. De har tid, de bara väntar inne. De bara, vi väntar. Vi har all tid i världen. Jag bara, aldrig Volvo! Men då bara, jag vägar. Min första bil jag köpte, motorbörsen, hade sparat upp 35 000 spänn. Hittade en Dodge Barracuda, motherfucker, racker, rumor, rumor, racker. Fucker, mau med tärning och Starskin Hutch blixt på sidan. Och jag bara, ja. Köper den 19 augusti, den 20 augusti åker den in på verkstaden. Den är kvar på verkstaden till april året därpå. Då får jag ut bilen, 85 000 kronor i reparationskostnader. Bilen har gått 1,4 kilometer. Och Volvo bara, vi väntar. Nästa bil jag köper är en rysk Niva-ambulans. Som jag specialimporterar med någon sån här tall-linkfärja. Du vet, den gör liksom 9 km i timmen som bäst. Den drivs på etanol, rapsolja och majonnäs tror jag. Det ska vara liksom medvind, nedförsbacke, hellregn, kissnödig hemlängtan för när bilen ska rulla.
11 år åker jag runt med den här bilen och är annorlunda. Och åker omkring och är speciell. Men sen så hamnar man ungefär här då. Ungefär 30, du vet, 35, liksom två ungar. Oskar Hagel, Drivins, Coop, Forums, parkeringsplats. Två ungar med blodsockerfall. En konstant sudoku spelande fru som aldrig vill ligga med. Och en bil som bara... Så bara ger man upp. Jag köper väl en Volvo då. Så får man åka ut till den jävla Volvo Center i Norrtull och gå dit, vet du. Du vet, så sitter någon 16-årig jävla fjantig snubbe där. Det är helt finnig ansikte bara, välkommen hit. Vi har väntat på dig. Han är helt persad i ansiktet. Ser ut som han ramlar ner för trappen med en låda gäddfiskedrag. Sitter en stor jävla skylt på dörren så här, var god lämna din ungdom utanför. Man går in där, det är som Golgata bara. Du, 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 du. Och så kommer man in. Och så står den där. Nämna 16-åringen där, han vet precis vad man är i för fas i livet. Han bara direkt, vi tog oss här och stoppade in en barnstol. Ja! Så de stoppar in barnstolen i bilen. Och det kommer hända dig, young man. Lyssna på farbror Henrik. När du kommer dit sen, för du kommer dit sen. Då kommer han att säga så här, den här barnstolen är lätt att plocka in och ut. Då ljuger han. Sanningen är så här, den går att plocka ut, den är omöjlig att få in igen. Har du en gång tagit ut den, då är den ute. Det är helt, alltså, sitter stolen i, låt den sitta kvar. Min har suttit i 7 år. Det är en infektionshärd, den är så äcklig den här stolen. Ungarna går in i stolen liksom, och så börjar de direkt liksom, de suger i sig näring från bilbältet. Det är liksom nyttigare än frukosten jag gav dem innan jag tog ut dem till bilen. Det är liksom en bra bil, den har allt, den har ratt, gaspedal, växelspak. Framförallt har den en väldigt bra varmt i arselknapp. Ja, nu skrattar du. Jag ska säga, när man är 38 år gammal, det är få saker man kan göra med sig själv som är mysiga och fortfarande lagliga. Men en av dem är varmt i arselknappen. Det är pappas knapp. Ungarna bara, vad är det där? Pappas knapp. Jag kör den jäveln året runt. Det är 38 grader varmt, högsommar, terrelenbrallor. Jag har chippat den här stolen. Alltså jag är inte nöjd förrän det är 70 grader varmt och luktar bränt bacon i hela bilen. Jag bara, here come the hot steppa. Word of up, I'm a lyrical gangsta. Jag kör den här. Det finns ingen spärr. Så nu åker jag omkring, i en vit V70. Sexigt va? Vit V70 kombi kör jag omkring med takbox. Ja. Man kan lika gärna skriva, tycker jag, på en gång. Man får ut bilen från Volvo, bara stora orangea bokstäver på sidan. Man har inte fått något på flera månader. Mamma. Så kommer någon söt tjej upp bredvid en sån här Seat Cordoba. Eller sånt. Så direkt går man in i det där gamla, hallå gumman, hej, hej. Det är bara något jävla bamse solskydd i vägen, man bara. Man höjer volymen lite på lugna favoriter. Och hon bara, fan, Ernst Kirchsteiger, vad trött han ser ut. Ja, tack så mycket för att jag är här.